Hej. Jag vill bara göra ett litet snabbt inlägg. Idag har vi skrivit på för ett nytt hus. Och det är lite läskigt. Det är ganska mycket att göra på det här huset. Och på fredag så ska vi dit tillsammans med en besiktningsman som ska kolla om vi ska gå vidare med det här köpet eller om vi kommer att avsluta hela affären. Det handlar om det kommer att bli för dyrt eller om det kommer att vara genomförbart. Jag är jättetrött. Klockan är 11:15 och det känns lite grann som hela huvudet är på satt på fyr ungefär. Vi låter det kanske vara bra där. Morgondagen ska jag ringa lite samtal och så får vi helt enkelt se på fredag var det hamnar. Men jag hoppas, oj vad jag hoppas att det här kommer att kunna funka. För att då börjar ett helt nytt liv. Godnatt. Och tänkte visa lite grann hur det ser ut här ute. Här är vårt nya hus. Där nere har vi ett garage. Här står det bilar och bakom här är stallet. Och där har vi ladan. Här. I den här hagen kommer det att påbörjas markarbete inom kort och här ska Alien Chilis växthus stå. Men i nuläget är det helt obruten mark. Uppdatering inom kort.